God morgon och välkomna till en ny vlogg, eller god morgon, god dag kanske man ska säga. Klockan är 1:30 och jag har vaknat, typ 12:30 eller något. Och jag har åkt hem ett paket från Chiquelle, här är vi kläderna. Och jag ska filma in ett samarbete nu till den vloggen som kom innan den här. Och idag så ska jag på en sommarfest och den här festen kommer ligga in där. Jag tror att det är 81 personer som står på listan. Jag ska till Tullinge, det är dock ett litet längre område härifrån. Eller va? Min grammatik. Det ligger en liten bit bort från där jag bor. Och jag ska dit med Nicole och Hanna, så ska vi ha skitkul. Och imorgon ska jag åka till, jag vet inte, min familj ska ta mig någonstans. Så jag kommer ju helt enkelt må skit imorgon. Det här är fjärde dagen jag är liksom ute och partajar. Så det är nog bra att jag pausar lite här. Jag åker imorgon, är det söndag. Jag kommer åka från söndag till onsdag. Jag kommer vlogga då också. Och det är ju då jag och familjen som ska dra någonstans. Men nu ska jag filma in det här samarbetet bara. Och redigera ihop det så att jag har det klart när jag åker. Sen ska jag packa också. Nu har jag spelat in allt för vloggen som jag ska lägga ut på onsdag då. Och nu ska jag redigera det. Så att jag liksom har det 100% klart. Sen är det dags för packning. Klockan är 2. Jag tror att jag kommer hinna. Det ska vara där borta runt 18-19. För då kommer välkomstdrinken. Så om vi inte missar det, va? Och då tänkte vi att om vi är där 18:30 så blir det perfekt. För det är liksom mitt emellan. Och då behöver vi åka typ 17. Så ja, ni hör ju, det tar ju en jävla bra bit, eller stund dit bort. Det är typ en timme och 40 minuter eller någonting. Men det är så jävla värt det. Det här kommer bli så fucking kul. Alltså mina förväntningar på kvällen är in the sky. Så jag hoppas att de lever upp. Eller ja, att jag... Fuck, jag kan inte fatta. Att jag tycker det är så kul som jag förväntar mig. Då har vi det. Nu har jag laddat min batteri. Eller jag trodde jag gjorde det, men det gjorde jag inte. För tydligen inte kontakten fucking i. Så att jag behöver hoppa in i duschen nu. Klockan är 15:08 och 16:24. Då ska jag ta min buss och börja åka. Och så är vi där 6:30 i så fall. Så att det tar liksom 2 fucking timmar. Här har vi min outfit också, tror jag. Vi får se om jag tar det eller inte. Jag har inte testat ut. Det här är bara fantasi i mitt huvud liksom. Så dags för mig att ta en dusch och så. Så jag kommer lämna mitt batteri på laddning nu. Så kommer jag komma tillbaka när jag sminkar mig och allt. För annars, jag pallar inte gå till festen och så bara dör den liksom. Så får man inget därifrån. Det är ju det jag vill ha med. För det här kommer bli årets fetaste sommarfest. Okej, så nu har jag duschat och jag håller på att kolla på Djurgården som spelar mot BSK Häcken. Och vi leder 1-0, så det är bra. Så nu är det dags för mig att börja sminka mig och platta håret, fönare och allt sånt där. Jag har en timme på mig, sen går min buss, så jag lär hinna det. Alltså det är jättekonstigt om jag inte hinner, för att jag tar inte så lång tid på mig att sminka mig och allt. Så jag tror inte att det är någon fara. För att om man inte är där 19, då kommer man inte in liksom. Så vi måste verkligen hålla tiderna nu. Och det är jag sämst på, men vi försöker. Nu är jag klar med allt och jag bytte tröja till den här. Och den här hittar ni på Chiquelle för er som undrar. Sen kommer jag med mig den här koftan. Så alltså, jag kommer vara väldigt färgglad. Men det är ju sommartema och det är liksom dresscode. Jag tänkte ju ha min vita liksom som jag hade nu när jag sminkar mig och så. Men den är inte somrig. Så jag tänker den här blir jättebra. Och klockan är 4:11. Och min buss går 24. Så när klockan är 4:20 då ska jag typ röra mig. Sen möter jag upp Nicole och Hanna. Hanna tar ett tåg. Eller vi tar samma tåg, men hon hoppar på en station innan. Och jag och Nicole hoppar på samma station. Okej, så nu sitter jag på bussen då. Och det är så jävla varmt ute. Det är helt sjukt. Jag löter liksom sönder i den här. Men i alla fall, det är kul att det egentligen har bra väder. Okej, efter typ 100 år är vi i Tullinge. Och vi ska ta en buss nu. Och sen är vi framme. Och det är så jävla skevt för att alla ska ju dit samtidigt. Så att alla kommer ta samma buss. Nice. Men bra ljus. Här har vi i alla fall tjejerna. Är ni taggade? Ja! Och din musik har en höjd dricka. Någon spillde ut massa dricka på hans byxor. Här är vi tjejerna. Klockan är 7:30. Då vet man om de är fulla 7:30 då är det fan illa. Men jag älskar ändå. Tjena allihopa. Hoppas att alla mår bra. Och gå in och like video. Nu är jag i, vad heter det här? Skaftet i Småland.
Och vi åkte hit igår. Och idag är det måndag. Vi ska vara här till onsdag. Alltså inte på det här stället. Utan vi checkar ut idag här. Och här är vår stuga vi har bott i. Jag och Elvira har sovit där uppe. Mamma och pappa här. Alltså jättefint. Så här ser det ut. Ja, jättemysigt. En liten stuga liksom. Och nu ska vi checka ut. Och klockan är typ 10. Nej, 11. Jag har sminkat mig och klätt på mig. Här har Danas outfit. Och på tomten här har vi en hängmatta. Där nere körde jag och Elvira paddleboard igår. Här har vi en sån här gunga som man är inte gunga på. En studsmatta. Och där är vårt hus. Så att, alltså, det är ju verkligen mycket liksom som man får med. Så nu ska vi där chilla här. Och så har vi lite stolar och ja, allt möjligt. Och vi bor i Glädjen heter vårt hus. Och så ska vi nu kolla runt. Och checka ut. Precis. Här har vi morgonkorv vi fick i morse med frukost i. Och det ser ut som ett dockhus här. Alltså det är verkligen dockhuskänsla när man går runt och kollar. Speciellt det här. Jag tycker det är skitmässigt. Jag älskar sånt här. Nu har vi åkt bil, jag vet inte hur fan hur länge. Det tar i alla fall. Klockan är 1. Och nu är vi på bron som går över till Öland. Då ska vi typ äta lunch där. För vi ska ju bo i Kalmar. Alltså det är precis här bakom. Har vi varit på Öland? Nej. Snart har vi det. Ja, snart har vi det. Vi har bara varit på Gotland typ hela tiden. Men det är för att vi är i Gotland. Så det är därför vi har varit på Gotland. Typ hela vårt liv. Kolla där på andra sidan i Öland. Typ alla mina vänner är här just nu. Okej, nu har vi kommit hit till Mörby Långa heter det. Och här i bron så vi är skitnära den liksom. Men vi ska äta någonstans här. Nu har vi satt oss på ett ställe här. Och jag köpte en ost och skinkmacka och sen en croissant. Sen köpte jag en Loka Naturell. Aj. Sådär ja. Och Vilan köpte någon ostmacka typ. Det var en skitsnygg kille som jobbade där. Mamma sa att när han var tjej så jag vågade gå fram. Ja, Ölands choklad. Om du jobbade i kassan där, hick med att bara så du vet, finns det hajar i det här havet. Give me five. Nu har vi åkt till ett ställe som heter Stenåsabadet. Och det är typ så här en camping. Oh my god, vad sa de där? Ja, så folk kampar, här har vi minigolf, jag köpte glass, jag köpte en sandwich. Det här är typ en sandwich, det här är fan bättre än sandwich. Och en Loka citron. Och nu ska vi gå fan, mot ett hundbad som finns här. Ska vi se om hundarna vill bada eller jag vet inte. Gå en promenad, jag har fan ingen aning. Kolla, kan man ta på dem? Kolla hur fin sand det är, alltså det är helt vitt. Det känns ju fan som man är utomlands typ. Ja, nu går vi en strandpromenad i alla fall. Och jag har inte visat min outfit idag, men den här är från Chiquelle. Den är från Mad Lady. Den är från Mad Lady. Toffer från ingen aning. Glöjorna är från Boho. Ja, det var ju typ det. Nej, väskan är från Nelly. Flug och i Loco på stranden och jag grävt upp typ 5 gropar nu. Gissa vilken som har checkat in på hotellet. Jo vi och ja, här är jag och Elvira. Och vi har rum 209. Och mamma och de har 212 så de är precis bredvid. Så här har vi vårt hotellrum. Det är inget märkvärdigt med det. Och det här är då i Kalmar så jag kommer tillbaka från Öland nu. Det heter typ Rasta tror jag detta. Och där har de liksom allt, alltså allt. De har Burger King, massa shopping. Nu som vet Barkarby i staden, det är typ samma. Så vi bor liksom mitt i där. Så finns det massa affärer och sådär, och mackor och allt. Så vi ska bara chilla på hotellet nu. Och sen ska vi ut och käka. Och sen antar jag att vi ska till hotellet igen. Alltså jag är trött hela tiden. Nu för tiden. Så att jag är skittrött. Även så jag sov jättebra i natt. Jag sov typ 12 timmar, 10 kanske. 11, jag somnade 11 på kvällen och vaknade 10. Så jag ska typ förbättra mitt smink lite, jag ska lägga på lite puder. För att jag har haft det här sedan 10 i morse, klockan liksom 5 tror jag. Ja, klockan är 5:30. Så att det är lite glansigt. Så jag ska lägga på lite puder bara för att det fräscha upp det typ. Sen mitt hår är äckligt, men det är för att jag duschar imorgon. Och imorgon ska vi åka zipline någonstans, jag vet dock inte vart, men någonstans mamma har bokat. Jag visste inte ens om det, hon sa det precis som vi åkte. Hon bara, ni ska åka zipline. Jag bara, mm. Och det är tydligen jättehögt, typ så här fucking 50 meter. Och Elvira, hon är en liten fegis. Så hon kommer skita ner sig. Sen nu får vi vårt jättesyn för att jag och Elvira ska köra det. Ah, någon vet mig ihjäl. Klockan har slagit 18, så jag och Elvira ska gå ner nu. Det är en restaurang här nere, jag har liksom 9%. Man bara, gud vad mycket. Nej. Och sen så ska vi gå upp här igen och chilla gärdet. Jag mår illa. Här har vi vår middag. Vi tre tog rödspätta med, vad är det här? Remoulade. Ja, remoulade och potatis. Och sen så pappa pannbiff, eller vad fan var det? Ja, vi ser att det är pannbiff. Sitter med här, det ser jätteluffigt ut, mamma. Va? Det ser jätteluffigt ut. Ja, det ser ut så här.
Ja. Nu har jag återigen inte vloggat här på ett tag, men jag har ju precis duschat. Mitt hår är skitblött. De har ingen hårtork här, så att ja, det får vara lite blött just nu. Nej, jag måste typ sätta upp det igen, vänta. Men jag ska i alla fall gå till macken som ligger här bredvid, för klockan är 8:50. Jag tänkte först gå till Willys, men tydligen stänger de klockan 9 här. Och det gör de inte där jag bor. Oj, fokus, tjena. Där jag bor stänger de 10, så jag trodde det skulle öppna till 10. Men då får jag väl bara gå en promenad, för att jag måste ut lite och typ så här röra på mig. Och sen så går jag tillbaka hit och då ska jag bara chilla här med viran typ och inte göra ett jävla skit. Jag vet inte hur lång den här vloggen blir. Jag behövde bara ta ut mina örhängen för att mitt öra började typ klia. Så jag har tagit ut dem, inte här uppe dock. Men här är jag på dem. Så ska vi bara chilla på rummet tillsammans. Och nu är jag bara på mig myskläder. Den här är från Sara Chiquel och det här är fan ingen aning. Vanliga svarta mjukisar. Och jag tror att det börjar bli solnedgång, eller att det är den här. För himlen börjar skymma lite. Så att ta en promenad nu, det är bara 11:10. Här går vi och här har vi solnedgången. Alltså den är skitfin, men det är liksom Ikea där och Bauhaus. Det ser jättekonstigt ut. Och här är massa lastbilar. Men jag har Bonnie och Elvira har förlur. Så nu ska vi bara gå lite och sen, alltså hotellet är ju här liksom. Och sen på vägen in ska vi gå till OK, för det är också där bredvid. Och ska vi köpa någonting att ha nu när vi går in? Ja, nu har jag mitt hår blivit så fult. Som mitt. Ja, det är samma hår. Japp. Mm. Jag glömde mitt plattor också, så att jag kommer att se ut så här imorgon. På OK så köpte jag en smoothie, en hallonsmoothie. Så den här ska jag dricka medan jag kollar på någonting på min telefon. Vidare ska kolla på Beck som går på 4:an. Det gör jag, det kommer jag aldrig kunna sova. Varför inte? För att jag är fegis. Du vet du själv. Ja, så länge inte är sprutan för att kommer jag skrika. Usch, en levande begravd alltså. Ja. Det är det bästa. Alltså hur gammal var du? Jag var skitliten så det måste vara ännu mindre. Hon är 4-åring än mig för er som inte visste det. Man kan fan inte tro det. Jag tror jag var typ 3 eller? Det var du fan inte. Men vad fan var jag? Jag vet inte. Jag ska fan fråga mamma, vänta. Ja, den där videon. Aj, aj, nej. En video måste jag. Filmen alltså. Beck, levande begrav. Vi har inte bra minnen från den från barndomen. Alltså jag tror på riktigt. Alltså jag såg på en luftmadrass. Och höll i mammas fot. Typ såhär 3 år efter. För att jag inte, alltså jag vågade inte sova själv. Det gick inte. Jag ska ringa och fråga. Jag levde i det sättet. Typ så jag var 11. Hur gammal var jag och Elvira när vi kollade på levande begravd? Jag vet inte, det var ganska länge sedan. Ja men ungefär då. Vi var 3. Ja, det kanske var 5 år sedan. Vänta, 5 år sedan var jag nu, 17. Hur gammal var jag då? 12 eller? Ja, 12 var jag. Och Viran? 7. Ja, så att alltså för fan, den där jävla levande begravd. Usch, jag kommer ihåg scenen vi blev mest rädda över. När han kom upp där i skärmen. Med sin vita mask och bara alltså då började jag skrika. Eller hela började jag gråta som fan. Alltså jävlar, jag med. Amanda satt och garva. Fuck off, vad rädd jag. Men du är ändå som jag. Ja, jag var största på gängen sen. Jag är fortfarande i den här skräckfilmen. Alltså kollar jag en skräckfilm, då är jag ärrad liksom ett halvår fram. Och kan inte gå själv utan att börja springa typ. Och jag kan inte sova själv. Eller jag ser liksom ensam och kollar med Annabelle. Då vet man. Då är man psykopat. Ah! Usch, det här hatar jag. Jag hatar fucking det här. Varför är så fucking... Musiken är alltid så jävla äckligt. Usch. Okej, okay, så vi kollar Beck. Men jag fan fastnat för det här MTV Tattoo Too Far heter det. Jag och Vira kollade på innan. Och nu var jag som kollat 36 minuter och 46. Det är så fucking intressant. Och innan kollade vi en som var typ en kvart. Alltså det är skitkul. Eller vad tycker du? Mm. Alltså det är så jävla underhållande. Och att de, alltså, de tatuerar in det liksom. Det är helt sjukt. Och norska, alltså fan vilket fint språk. Han pratar ju norska han som är här på TV. Så nu har jag kollat på den som är 45 minuter. Nu är jag på som är 1 timme och 40 minuter. Alltså det var jag som alltid sett min strumpa så här. Jag vet inte varför, det är typ skönt. Men nu ska vi i alla fall, eller vi, jag ska kolla på det här till typ 5 på natten. Imorgon ska det upp 9, klockan är 10:12. Så jag kommer avsluta vloggen här. Imorgon händer det väldigt roliga saker. Peace out.